Lars-Ove och Glenn som tog en båt till det forna Leningrad. Vi hade hört av en vän att där söp de som as, och nu skulle vi visa dem att fylleriets okrönta konungar är vi, från den kalla och avlägsna Norden, och särskilt vi från Yngsjö bollklubb i division 5, ty vi har renaste brännvin ut i blodet. Så vi började att grunda på bussen där vi satt mot Stockholm en morgon klockan 6. Vi hade 7 helrör renat och en halvårig vi, en flaska Fanta och några salta kex. Vi hade 11 stora flak av märket Norrlands guld och fläsk och bruna bönor på konserv. Vi hade fotbollsskorna på oss för stämningens skull och 2 dunkar hembränt i reserv. Men i Värtahamnen kom vår första incident, och den gäller vår vänsterytter Sven, ty han gick hårdast ut från start, och nu var han helt plakat och han var pissenödig utav bara den. Men ska man tvunget tömma blåsan i ett tanklock till en bil, ja då bör man se sig om förbannat väl. Ty fordonet i fråga, det var hans snutbil, och så sattes han ut i en fyllecell. Men vi var 3 glada vikingar som anträdde vår färd mot det röda Rysslands kust, och vi formerade oss i baren längst bort på 3:e däck, och till snabbshävning fick vi genast lust. Jag drack 11-6 och renat, och Glenn han drack 23, men Lars-Ove han vann på 92. Han firade segern i en mast, men då föll han över bord, och plötsligt så var vi bara 2. Sjöslag utan lik över Östersjön. Herregud, vi var fullständigt kaputt. Vi söp som kameler, vi var ruskigt offside. Särskilt Glenn, han förtjänade rött kort. Han knockade en styrman och slogs med kapten. Han söp bort sina pengar och sitt pass. Han våldtog en hund och rånade kroppen, men i tullen där åkte han fast. Ensam central som gick till våldsam offensiv på krogarna vid Nevski prospekt. Jag där söp dem ganska bra, men allra värst, det var jag. Jag fick i mig cirka 16 liter sprit. Sen minns jag inget mer förrän jag vaknade i en cell med handklovar på nästa dag. Jag hade tagit värvning för amerikanska CIA och skjutit ner en KGB-general. Har gått sen denna dag. Det är märkligt hur fort tiden går. Nu är jag tränare för Yngsjö bollklubbs knattelag. Vi kom 2 i serien i år. Men Glenn han söp ihjäl sig och Lars-Ove blev frälst. Och Sven, ja herregud vilken skit. Han lämnar fru och barn och flyttar till Berlin och öppnar nattklubb med någon jävla transvestit. Ja, hela världen är förändrad, kalla kriget är förbi och Sovjetunionen finns inte kvar. Själv är jag ungkarl och kommer kanske så förbli, fast jag längtar efter kärlek varje dag. Så känner du någon ledig brud från trakten här i kring, tveka inte skicka henne hit. Utseende kvittar, ålder lika så, huvudsak att hon har ett intresse för sport och sprit.